Artisten och programledaren Sanna Nielsen, 38, har varit tillsammans med Joakim Ramsell, 51, i över 15 år. De är inte gifta, men sambos. Han är musiker och de lärde känna varandra när de spelade ihop. För 2 år sedan blev paret föräldrar för första gången. De har en son vid namn Gibson. Under tisdagen firade de alla tre en väldigt speciell dag. Nämligen sonens andra födelsedag i livet. Vår lille kille blir 2 år idag. De bästa och mest omtumlande år jag varit med om i mitt liv. Han är verkligen allt jag kunde drömma om. Han ger mig också trötta ögon och jag sliter mitt hår ibland när känslorna hos vårt hjärta blir stora och överväldigande. Man inte alltid vet hur man ska navigera, men så tacksam jag är för varje dag med Gibson, skriver hon på Instagram och fortsätter. Att vi får följa honom i alla hans steg. Att vi får vara hans mamma och hans pappa. Att vi får vara de han vill hänga med mest. Att vi får vara de han vill gråta ut hos, skratta med och busa med. Hon beskriver också hur hon för 2 år sedan kämpade rejält med förlossningen. Gungstolen var hennes bästa vän, pannmassagen från Joakim och barnmorskan var drömmig. Hon sjöng, Andu, för personalen på avdelningen mitt under den smärtsamma perioden. Hon minns även lustgasen och allt galet som kom ur hennes mun. Alla minnen kommer tillbaka och hon avslutar med att säga några flera vackra ord till sin son på hans speciella dag. Till slut kom det en fantastisk liten människa och jag har aldrig känt mig starkare i min kropp och från den stunden blev jag mamma. Så lycklig och tacksam över att jag får vara mamma till Gibson. Det viktigaste i mitt liv. Stort grattis älskade Gibson på 2-årsdagen, skriver Sanna.